Hej på er där ute och välkomna till Nordfarm. Företaget som kommer ge entreprenad Sverige en betydligt mer spännande framtid. Mitt namn är Petter och jag är superpeppad på att berätta för er om våra nyheter nu på Svenska Maskinmässan. Så stanna kvar! Tjena! Johan här, Nordfarm. Jag är ute på gården, går omkring bland maskinerna. Det är våra Sony-maskiner som ni ser här, och den ni troligtvis inte vet är att Sony faktiskt 22 var världens största tillverkare av grävmaskiner. De här kommer ni självklart få se och klämma och känna på under maskinmässan. Exakt, och i våran monter kommer ni också få ta del av det senaste från Avant. Spana in Avants nya elmaskin med dubbel kapacitet mot tidigare och i stort sett noll effektförlust trots 20 minusgrader. Och du kan självklart ta del av flera smarta Avant-redskap som gör dina arbetsdagar både roligare och effektivare. Ja, men precis. Och mina vänner, vi är inte här för att visa upp våra maskiner. Utan vi vill också träffa er, entreprenörerna i Sverige. Vi vill verkligen träffa er och höra vad ni behöver. Så vi garanterat kan skräddarsy lite lösningar för er som verkligen funkar. Ja, och så kan vi bjuda på lite jordnötter och pilsner. Jag menar, bara det. Så se till att komma förbi vår monter V07 på Svenska Maskinmässan. Ta del av grymma Sverige-nyheter och oförskämt bra erbjudanden på flera maskiner i våra monter. Och är det en monter på er bucketlist som ni bara måste besöka under mässan, så är det faktiskt Nordfarms. Ja, inte för att skryta. Det är inte särskilt svenskt, men vi är här för att göra entreprenadsverige enklare, smartare. Framförallt lönsamt för alla. Nordfarm har nämligen aldrig haft så starka entreprenadmaskinsmärken som vi har idag. Ja, det kommer bli stort såklart. Missa inte det här nu och hjärtligt välkomna till monter V07 på Svenska Maskinmästaren. Vi ses hörni!